Jättebra. Andreas Holmgren är då hållbarhetschef på byggnadsfirman Otto Magnusson. Otto Magnusson är en mellanstor företag verksam i Skåne. Otto Magnusson är en av initiativtagarna till den här lokala färdplanen LFM30, där jag nu sitter i föreningen i ledningen som ordförande. Jag är även gruppledare i arbetsgrupp 3 om klimatberäkning, där vi bland annat leder ett arbete att ta fram gemensam klimatberäkningsmetodik för alla anslutna. Temat för idag är om LFM30 kopplat till klimat, kopplat till materialneutralitet. Kort och så nämna att Otto Magnusson, vi klimatberäknar ungefär 60% av våra projekt idag. Jag vill tacka så mycket för att bli inbjuden. Tacka för väldigt inspirerande och bra program. Vi har alla stora utmaningar framför oss. Men vi har också rådighet och vi har så stora möjligheter att lyckas. Och det är tillsammans genom samarbete. Och LFM30 är en led i det, i att vi tillsammans samarbetar för en kollektiv kompetensutvecklingsprocess framåt, där vi ser att vi behöver samarbeta för att komma vidare. Vi har en hemsida som där det beskrivs alla de här olika delstrategier och delmål som vi har kommit fram till, vad som behövs på vägen. Och där kan man då läsa sig till ett antal, och då har vi en av våra 133 anslutna nu, varav 33 byggherrar, så är de här delstrategierna odelbara. Man behöver jobba med alla på vägen. Vi har 7 olika arbetsgrupper, mellan 15 och 25 byggaktörer i varje arbetsgrupp. Till det finns det då 6 referensgrupper, och det finns en rad olika utskott som man har en mängd olika aktiviteter. Det är väldigt inspirerande arbete. Vi har aktiviteter varje vecka, det har bara exploderat, så det är jättekul. Och det handlar om en lokal testbädd där vi gemensamt lovar att bygga klimatneutralt, förvalta klimatneutralt i vår portfölj fastigheter, portfölj produkter och tjänster i hela kedjan av olika aktörer fram till 2030 och bli klimatpositiva till 2035. Det är väldigt högt satta ambitioner. Och vi är medvetna om det, men det är också det som triggar oss i arbetet framåt. Om man beskriver målen lite tydligare, man tittar på 20, går ner, det är från 2035 och sen så 2030, det är klimatneutralt. Då är det både i portföljen, i genomsnitt, en fastighetsportfölj, när man bygger och förvaltar. Och då bör man komma halva vägen till 2025 i sin portfölj. Och alla 33 byggherrar har lovat att byggstarta ett klimatneutralt projekt innan 2025. Det kan vara ett anläggningsprojekt, det kan vara en byggnad, det kan vara nyproduktion eller det kan vara ROT, alltså en renoverings- eller ombyggnadsprojekt. Från midsommar 2021, då ska vi alla anslutna mäta och redovisa vårt nuläge på företagsnivå. För löftet är både på företagsnivå och se hur vi gör i varje enskilt projekt. På företagsnivå ska vi redovisa var vi är, och då först är det på vad gäller nyproduktion, byggnader. Och ett år senare, när vi har utvecklat metodik lite mer, då tittar vi på anläggning och befintliga byggnader. Så vi är mitt uppe i en process att ta fram arbetssätt för detta. Och det är som sagt både för befintligt och nytt, både för anläggning och byggnader. Och det är då den här testbädd Malmö. För att vi ska lyckas så behöver vi gå före. Vi behöver gå före lagstiftning. Vi behöver också komplettera de brister, minimera risker som
möjligtvis kommer att komma med den kommande lagstiftning utifrån vad vi kan tolka in att det kommer ingå där. Och vi kompletterar just för att minska dessa. Det är en process vi håller på i över ett år nu och vi är mitt i en beslutsprocess. Vi har fem steg i vår LCA-steg. Lagkrav tittar på första steget, att mäta. Vi tittar på både mäta, förbättra, målgränsvärde, återbetala och löpande kontroll. Vi är minst 7 år före kommande lagkrav där man 2027 tittar på förslag på att göra minimum 20% förbättringar. Men de har inte pratat om något målgränsvärde i att utifrån Parisavtal eller bäst möjliga teknik utan onödiga kostnader. Vad är ett rätt rimligt att vi ska sikta på att komma under innan vi får gå till nästa steg att börja prata om klimatkompensation och återbetalning. Det är denna modellen som vi använder och applicerar på olika sätt i vårt arbete, både på projektnivå och företagsnivå. Och det är utifrån denna som jag kommer att ha presentationen där jag går igenom de här fem stegen med fokus på det här med materialneutralitet. Om vi börjar med första steget så har man då effektmål, CO2 och pris i fokus. Det handlar inte om vilket materialval. Vi brukar säga att för att vi ska lyckas så behöver trä och betong vara bästa vänner. Det är effektmålen som är i fokus. Det är otroligt viktigt att vi arbetar med jämförbarhet och trovärdighet. Och det är på olika områden. Allt från att byggnader ska kunna jämföras om det är källare eller en byggnad utan källare. Man ska kunna jämföra dem. Man pratar om ljus BTA och mörk BTA. Ovan grund, ovan mark eller under. Kompenserar vi datagap? Om man har ägnat mycket tid till att göra en väldigt bra LCA eller har gjort lite förenklingar så ska det vara rättvist. Man bör kompensera om man gjort det lite förenklat. Likabehandling, oavsett om det är en arkitekt eller en byggare med olika verktyg, CAD eller kalkyl, så ska vi komma fram till ungefär samma resultat. Det ska finnas en likabehandling i detta. Och det ska vara rättvist så att vi undviker underskattningar. Har du en prefab som har mer klimatpåverkan än vad som finns i en databas, då ska det faktiskt synas. Har du en högre transport i verkligheten än vad det finns i en databas, då ska det synas. Och har vi använt mer betong och armering exempelvis från kalkylen till det verkliga, då ska det synas. Så det är viktigt med jämförbarhet och trovärdighet för att ta alla de andra stegen. Vi behöver titta på hela livscykeln. Vi kan inte hymla och blunda, utan vi behöver titta på hela. Men för att göra det behöver vi använda schablonerna i början som är konservativt satt för att bygga upp ett incitament att jobba och minska klimatpåverkan, utveckla arbetssätt där vi idag inte är så duktiga, inte fullt ut. Men ska ge incitament så att vi hela tiden jobbar och blir bättre. Vi behöver ha oss en rad olika utvecklingsbehov. Allt från att titta på livslängd på material, inomhus klimatskal, hur en 50 år eller 140 år framåt, hur många plankor vi behöver bytas ut i den här perioden och så vidare. Vi har EPD som behöver komma fram i marknaden, bland annat på prefab, bland annat från utlandet. Och där finns det behov att vi har en samverkan i att ställa krav och ha krav i ett sådant här system så att vi får verkligheten. Och det finns en rad olika områden som vi tittar på och skickar in ansökan och behöver samarbeta med fler om. Tillsammans så blir vi starkare i detta. Vad gäller förbättring så är det igen effektmål i fokus, kvaliteten och funktionen baserat på den. Hur är det jämfört med koldioxid och pengen och konkurrens på lika villkor? För att de här 33 byggherrarna ska klara målet komma halvvägs till 2025. För det som inte är
så behöver man fokusera på klimatförbättrad betong. Vi tror att det blir svårt att klara det delmålet om man inte gör det. Och det är ju ett budskap till er att det finns en stor efterfrågan på klimatförbättrad betong. Och detta gäller portföljen i det som är Tesber Geografi Malmö. Och igen, rättvist att inte ha underskattningar, inte ha sämre verkligheten i databas och verkliga världen. Nya metoder och material, vi ser bortom 2025. Vi är beroende av er och alla ni som bidrar i processen att utveckla och godkänna nya betongrecept. Vi har det i era händer. Vi är beroende av er utifrån rådighet. Där vi i den här processen via pilotprojekt i tidiga skeden, kompetensutvecklingsprocess och en som vi ser en ökad konkurrens mellan materialslag är beroende av vad ni och vi tillsammans kan bidra med. Och det är viktigt att vi stöttar varandra och testar oss fram i allt från den lilla till den stora piloten och hitta sätt så att vi känner oss trygga framåt. Det är en ny vardag med ökad fokus på design och klimat, optimerad konstruktion, verkliga betongmängder, rätt kvalitet. Kommer ett mycket större fokus på betongrecept och utifrån väder, fukt, logistik och CO2. Vad vi vet så är vi de första som lanserar nu inom det allra närmsta formella målgränsvärden. Vi gör det utifrån branschsatta för flerbostadshus, lokaler som kontor, skolor och småhus. Där vi sätter ett målgränsvärde. Och den baseras utifrån principen BETNEC. Bäst möjliga teknik som inte kostar onödigt extra. Där vi utifrån en trygghet sätter branschgemensamma och sen utvecklar i en process bredvid där det idag saknas. Och detta är något som löpande behöver omprövas utifrån ny teknik och innovationer där ett målgränsvärde kan komma att sänkas i framtiden. För att kunna ta nästa steg så bör man först ha kommit under det här målgränsvärdet. Först. Det har varit en hel del debatt. Många intressenter som trycker på hos byggare där man landar i att man behöver fokusera mer på trovärdig klimatkompensation. Det byggherren som samordnar, det är inte någon enskild betongaktör eller någon annan materialleverantör, det är byggherren för att undvika dubbelräkning. Och fokus är då att ta bort CO2 från atmosfären. Det handlar primärt om det. Sen är det jättebra med alla olika initiativ för att förebygga nya utsläpp. Och det behövs. Men för att bygga trovärdighet i själva kompensationen så är det den som man primärt fokuserar på. Och då handlar det om då kolinlagring. Biokol exempelvis. Och det som är inbyggt i trä. Det man får ha med sig här är att man också får titta strikt på vad är rimligt i det som finns i byggmaterial. Hur mycket av det får vi räkna med? Och det underlag som vi har är att vi tyvärr faktiskt får minska den andel som man innan har räknat med. Så att när det som varit ganska förekommande att man pratade väldigt mycket som man kan få i kolinlagring och byggmaterial. Enligt det här så är det 50%. Sen har vi den som är då undantag. Om det affärsmässiga inte går hela vägen eller tekniken inte går hela vägen med det här med kolinlagring, då är det fokus på förebyggande utsläpp. Det kan vara solceller, det kan vara CCS, CCU och liknande. Till skillnad från bio-CCS, då är det under kolinlagring här uppe. Det vi inte accepterar det är
skogsprojekt i Afrika, den typ av, eller EU ETS-handel som har fått en hel del kritik. Det handlar allting om intressenter till byggherrar att bygga upp en trovärdig klimatkompensation. Fokus nu de första 5 åren är att minska utsläpp. Minska steg 1, 2, 3. Lägga pengarna där. Vi vill att det ska finnas en återbetalningsplan, men det är inget skallkrav första 5 åren. Från 2025 är det, och vill man kalla något klimatpositivt, då bör man realisera den. Och det gör just för att vi behöver fokusera på att minska utsläpp så mycket som möjligt nu i början. Och även, det finns en hel del osäkerhet och en viss verktyg som behöver utvecklas bättre. Andreas, 2 minuter. Ja. För att bygga upp trovärdighet över tid så handlar det om att det vi bygger i A1 i A3 i byggprocessen, det vi driftar och bygger om, och när, om vi vill göra ombyggnad i framtiden, då behöver vi kompensera det innevarande år på ett ungefär. Klimatneutralt, det är när den röda och gröna cirkeln är ungefär lika stora. Den gröna bör vara 5% mer för osäkerheter och vara på säkra sidan. Och klipper matpositiv ungefär 10% mer. Och det behöver man följa under hela byggnadens livslängd så länge den finns. Så vi behöver ha ett system, inte bara för när vi byggt det, utan det är för hela byggnadssystemet. Det är utmaningen för oss. Vi som inledde med så att det är stora gemensamma utmaningar, men vi har rådighet och vi har stora möjligheter att lyckas tillsammans, för att tillsammans gör vi det möjligt. Henrik, jag är klar. Andreas, för det. Och jag tror att vi har tid för någon liten kort fråga. Ni har ju på väldigt kort tid, känns det som, åstadkommit väldigt mycket. Och jag har egentligen 2 frågor igen, kan man säga. Inte ett kinderägg då med 3, men 2 i alla fall. Och den ena är ju så att säga om du tycker att proportionerna i LFM30 ger också en progressivitet. Det vill säga att det inte är för stort och var ogripbart. Och den andra delfrågan till det är också så att säga att er inställning bland annat som ni har här, vilken jag tycker det är ganska klädsam kanske när det gäller klimatkompensation och så vidare. Det är ju så att säga att den går ju kanske lite grann emot andra certifikat och sånt här på klimatneutralitet. Är det ett problem för er där med liksom att agera på egen hand, om man säger så, utifrån Malmöperspektivet? Någon behöver ta steget före. Det är flera som bidrar det alldeles. LFM30s arbete med rundgång här i rätt. Men i vårt arbete så är det lite stöd med rundgång. Andreas, nu försvann ditt ljud också. Kan du slå på din mikrofon igen? Hej. I vårt arbete så är det väldigt inspirerande att se att det finns så många fler regionala och lokala initiativ som också poppar upp. Tillsammans så gör vi det möjligt. Ju fler, desto bättre. Det är utmaningen av steget före, men det är det som vi ser är nödvändigt för att klara Parisavtalets utmaningar. Och klimatlagen. Klimatlagen är ju inte bara att mäta och sen så rulla tummarna. Vi måste göra mer. Så det vi gör det för att uppfylla de kraven. Och sen behöver vi också vara medvetna om att Fossilfritt Sverige, de olika färdplanerna, kanske efterfrågar lite samma resurser. Så vi behöver ju samarbeta tillsammans. Vi kan inte bara titta själva, men vi försöker att göra vårt, dra vårt
tråd till stacken i Testbädd Malmö och i samverkan med andra, både lokalt, nationellt och internationellt. Klimatkompensation och annat. Vi tycker det är viktigt med tillit. Vi vill bygga upp ett bra system i detta. Vi är öppna för dialog och vi behöver ha samverkan med fler initiativ på vägen. Det är lite olika att noll CO2 och LFM30 är lite olika syn. Vi behöver också möjlighet att på detta sätt visa vad vi tycker. Och sen har vi en resa tillsammans. Förhoppningsvis tillsammans har blivit starkare framåt. Ja, men återigen Andreas, tusen tack och jag tycker att ni gör ett fantastiskt jobb där nere. Tack så hemskt mycket. Tack själv.